Nyligen besökte jag Kolmårdens djurpark och då såg jag en pingvin stående på en klippa och jag tänkte, stackars han. Han måste hela tiden bära en smoking, men han har inte ens en midja. Varför ser han så konstig ut? Och sen, vingarna är alldeles för små och klumpiga. Han kan inte ens flyga. Och hans ben, skaparen hade glömt ge honom knän. Mitt omdöme blev hårt. En pingvin är rena felkonstruktionen. Men sedan gick jag en trappa ner där man kunde se pingvinernas bassäng och observera djuren genom en glasruta. Och precis då hoppade min pingvin ner i vattnet och dök precis framför mitt ansikte. Och då var det han som tittade på mig och jag kände genast att det var också han som hade medlidande. Oh boy, nu var han inne i sitt rätta element. Wow. Efteråt läste jag att pingvin är 10 gånger mer aerodynamiskt än en Porsche. Med energi ur 1 liter bensin skulle han kunna ta sig 250 mil bort. De är perfekta för att simma, jaga, leka och ha det kul i vattnet. De är bättre än allting vad människor har konstruerat hittills. Och jag trodde först att de var rena felkonstruktionen. Pingvinen påminner mig om 2 saker. Först, jag dömer alldeles för snabbt, även om jag har sett någon bara i en enda situation. Och jag kan verkligen ha fel i mitt omdöme. Och 2, det är mycket viktigt att man har rätt miljö och omgivning för att det som man är bra på ska bli möjligt. Människorna ändrar sig sällan helt och hållet. Eller med andra ord, om man är född som pingvin blir man ingen giraff även efter många år av terapi och självkännedom. Det är inget tecken på svaghet men ett tecken på intelligens om man söker efter hjälp för att hitta sina egna starka sidor. Och om du märker att du är en pingvin, se dig omkring vad du finns. Skulle du konstatera att du finns i öken, då är det inte bara fel på dig om du inte kommer framåt. Allt du behöver är små steg mot ditt eget element. Hitta dina vatten och sedan hoppa bara ner i kalla vattnet. Simma och du kommer att veta hur det känns att vara i ditt rätta element. Det är väldigt fint att se så många här den här kvällen. Precis 1 december 2005 var det allra första lucköppningen här i lägenheten då av Pelle och Nisse. Och jag heter Michael Dirks och är organist i Tyska kyrkan. Och jag kom hit 2001 och vandrade genom gränderna och så småningom lärde jag också känna en hel del folk i Gamla stan. Bland annat Eva Selander som bor precis granne här. Hon mår lite dåligt just nu, hon är ganska gammal. Men vi träffades här i gränderna och jag hade idén, kunde vi inte skapa en levande adventskalender. Jag hade sett i Tyskland i en stad en stor lastbil och den fanns på ett torg och då öppnade man varje kväll en lucka och jag tänkte här i Gamla stan kunde det vara även mer romantiskt och spännande. Och sen gick vi omkring och jag bor i lägenheten här Tyska skolgränd och i samma fastighet fanns en pytteliten balkong. Jag tror faktiskt vi har också i år en lucköppning där och där bodde då Dorothea Braun. Ja. Och jag frågade henne om hon kunde ställa upp och hon blev väldigt stolt att vara med. Och sen hade vi ett litet möte tillsammans med Ingvar Tekström från Mäster Olofsgården och Ingemar Ingevik. Och vi gick bara omkring och kollade de fina lägenheter som vi vill ha. Och det var verkligen fint. När man promenerar och man tittar uppåt då ser man ja oftast väldigt fina tak. Och jag spelar också klockspel i Tyska kyrkan och märkte ganska snabbt när jag kommer fram, då är det bra att jag säger hej, jag heter Michael Dirks, jag spelar klockspel och jag vill ha en lägenhet. Och om ni tror eller inte,
förutom en enda gång fick jag alltid lägenheten som jag ville ha. Och det var väldigt fint att komma så nära också till personer. Vi var inne och sen lärde jag känna familjer, vi drack glögg. Det var alltid lite hektiskt självklart. Det var kompisar till mig som gjorde musik och framförallt Eva Selander hjälpte till att hitta talare. Och nu är vi i 10:e året och den adventskalendern har blivit en jättestor succé genom alla dessa år. Jag minns 2005 var det 12 gånger, det var bara 15 stycken här. Men sen gick jag med musiker i en lägenhet på Köpmansgatan 13 december. Och vi förväntade oss också bara 10 stycken framför fönstret och sen öppnade vi och sen kunde vi inte se ett slut på folk till vänster och till höger. Och sedan dess har det varit en stor succé. Och nu, alltså första åren frågade vi också vem kommer varje kväll och det var faktiskt några som var här varje kväll och det är fint. Eftersom jag tror Gamla stan är lite grann så som den här simbassängen med pingvinerna. Det finns olika nivåer. Det finns under sommaren självklart den här ytterligare nivån som man har med turister som kommer bara hit. Sen finns Stockholmsbo som har också en speciell relation till Gamla stan. Och sen finns de som bor här. Och inte bara de. Jag vill gärna avsluta lilla talet här. Det finns faktiskt också folk som vi ser också i en enda situation som tillhör också Gamla stan. Och det är tiggarna från Rumänien som vi läser så mycket om. Och jag läser inte Södermalms Nytt eller Mitt i så noggrant, men jag gillar att läsa vad folk skriver på dessa sidor där man kan skicka brev till tidningarna. Och där finns den här diskussion, ska man ge någonting eller ska man hjälpa där de finns? Och jag har ingen lösning på det. Jag tycker det är ett problem. Jag tycker också att de finns här och de är med oss. Vi ser dem bara i en enda situation. Och de är eventuellt som pingviner. Om vi skulle bara gå lite ner och titta, då skulle vi också kunna se, precis som vi, att de kan simma, jaga eller leka. Det var väldigt mycket i tidningar om det är bättre att ge en lite större summa till någonting för att hjälpa dem, till exempel i Rumänien eller andra länder. Jag kan hålla med det, men jag tror också som musiker som måste öva ganska mycket, som övar ganska mycket, man måste också öva lite givmildhet. Så precis dessa dagar ger jag då och då. Jag tror faktiskt det är bra att man inte stänger sin plånbok hela tiden, helt och hållet. Tack så jättemycket. I hela nord.
hörde att det var fullsatt på torget innan vi började spela. Så tänkte vi, vad härligt att jag måste bara presentera och berätta lite. Just så hörde ni en jättevacker ängelröst på Julen är här. Då också på piano samtidigt, det är Irina Sjöqvist. Och så hade jag min flöjtkompis och klasskompis här som är på flöjt också, Gunilla Rudander. Och till slut så kommer jag att spela en svensk låt om förresten. Jag heter Wu Jing. Jag heter Wu Jing på kinesiska och då ska jag spela en kinesisk flöjt här på en svensk folkmelodi. Fantastiskt det här, vilket historiskt ögonblick att få presentera den 237 luckan ifrån det första fönstret som kalendern överhuvudtaget öppnade ett fönster och även ha då den som initierade kalendern, en utav dem här. Jag ska börja med de här flöjtisterna då. Hon har ju redan presenterat, men vi ska ta fram dem. Wu Jing och Gunilla. Och sen ska vi ha Irina som har både sjungit och ackompanjerat på piano. Kom här nu och motta folkets jubel. Och Wu Jing försörjer sig på att spela flöjt, eller hur? Det får komma fler konserter, tack. Frilans, så att det är bara att komma och erbjuda, eller hur? Hela tiden så får ni kolla på elflute.com så kommer det alltid information, eller på Facebook till och med. Och Irina hon undervisar som lärare och Gunilla hobbyspelar. Men det lät ju ganska proffsigt om jag får säga. Vi träffades på kulturskolan så hon är väldigt bra. Ja. Och vad ni spelade så var det ju först Himlen i min famn utav Carola Häggkvist. Sen var det I wish you Merry Christmas och Julen är här. Och så slängpolskan då. Och sen ska vi ta fram Michael Dirks, organisten från Tyska kyrkan. Och initiativtagaren till Gamla stans levande julkalender. Kom! Tycker du att det har blivit som du hade hoppats? Jag kunde, alltså det är mycket bättre än jag hade anat och hoppats på. Det fanns ett behov då i alla fall, men det är väldigt kul. Vi är väldigt tacksamma att du startade det här, måste jag säga. Jag tror att ni kanske säger samma sak, eventuellt. Ja, vad roligt. Och vi ska också tacka Pelle då som har den här bostaden hos Pelle och Leif som har upplåtit sitt fönster ända från 10 år tillbaka. Står ni i publiken och var ni än är så får ni en jätteapplåd. Vad ska vi säga mer? Jo, vi ska säga att imorgon så ska ni gå till Trångsund, Storkyrkans torn. Och där öppnar vi lucka nummer 22. Och tack för oss här ikväll. Jag heter Kristel Schultz och jobbar på Mäster Olofsgården och arrangerar. Tack!